Hej! Kul att du ville följa med idag igen. Idag ska jag gå på en kyrkoruin. Faktiskt. En riktigt, riktigt fin kyrkoruin. Ja, och vad heter den här kyrkan då? Jo, den heter Lemnhults gamla kyrka. Nu ska vi gå in här, så häng med. Här är ju en del riktigt gamla gravar också. Är det någon gravhäll som man täckte över till och med? Det var inte lätt att se vad det, vad den, hur den är. Den såg faktiskt riktigt fin ut. Ser man inte igenom det här. Ja, vad tråkigt. Gravhäll från 1600-talet över greve Per Nilsson Ulfsax och Britta Sabelskjöld. Hällen får ej beträdas när det... Självklart, men det går inte ens att se den. Ja, här har de förstärkt upp med järn och grejer kanske. Säkrast så. Är sakristian då. Om det här är sakristian så måste det varit här koret har varit. Och det är ett rakt kor då. Och det är en ingång. Sen är det frågan om det har varit ett vapenhus eller inte. Fristående klockstapel har det förmodligen varit. Den som står där nu är ju rätt så nybyggd. Det kan ju hända att det har varit något där borta. Om det inte har varit någon grav... kammare eller någonting. Här inne förvarar de väl möbler och sådant förmodar jag. Ifall de skulle ha utomhusgudstjänst här. Är nog inte byggt idag det heller faktiskt. Ska vi gå bort och se vad det här är för någonting. Här är ju en gammal gravhäll. Det står någonting där också men... helt omöjligt att läsa. Vi ser vad det här kan vara. Alldeles runt är det. Det var inte riktigt. Där är ena kantigt och där är ena kantigt. Undrar vad det kan ha varit för något. Fin kyrkoruin. Faktiskt.
kyrkan hade då ett vapenhus av trä här. Och det var ett rakt kor. Predikstol anförskaffades inte förrän 1597. Eftersom kyrkan var katolsk och då använde de inte det i början. Men kyrkan är alltså byggd på 1300-talet. Klockstoppen är då ifrån, om man kan tyda det här rätt, 1999 eller om det kan vara 1992 kanske rent av. En kall vinterdag den 2 mars 1856 så hade kyrkobesökarna sökt sig till den i norr belägna sockenstugan för att värma sig. På platsen utanför hade man gjort upp brasor och gnistor spred sig till kyrkans spåntak som antändes. Och trots att man försökte släcka elden gick kyrkan inte att rädda. Elden spred sig också till Falkenbergska gravkoret. Det som var där borta, det här halvrunda. Som brann upp. Och klockstapeln, den Mariaklockan, var. Det kunde dock räddas. En ny kyrka byggdes 700 meter nordväst om den gamla och invigdes den 28 augusti 1870. Men även denna brann den 26 september 1900. De brandskadade murarna kunde användas och kyrkan återinvigdes den 16 augusti 1903. 700 meter härifrån alltså. Ja, jag har ju inte kört förbi någon kyrka så det måste ju vara bort igenom åt det hållet då. Ja. Så kan det gå när man är varslös med elden. Jag ska gå in i det här gravkoret här och se om den här gör utslag här inne. Finns det någon här? Om det finns någon här så kan ni gärna ta upp den. Titta, titta, titta. Tack! Tack, så ni finns här. Vad kul. Det finns någon kvar här. Vad spännande. Då ska jag göra så att jag ska sätta på min telefon. Då kommer väl den här att gå bananas här. Så vi stänger av den. Och är det så här att jag är inte så där jätte förtjust i appar. Som sagt, i appar. Jag litar inte riktigt på de här. Men vi ska göra ett försök. Jag har Ghost Tube. Ska vi se om den säger någonting. Den lyssnar. Finns det någon här? Om jag får vettiga svar på den här appen så tror jag på den. Annars gör jag inte det. Dold. Är du dold? Jag tycker inte det var ett vettigt svar. Men jag frågade om det finns någon här. Menar du dold att du är nedgrävd i backen då? Finns det någon här som kan svara mig? Prata högt så hör jag dig.
Kan du hjälpa mig? Det beror på vad du vill ha hjälp med. Kan du hjälpa mig, frågar den. Vill du komma härifrån? Är du fast här? Det händer inte så mycket. Vän. En vän. Ja, har du. Nej, jag lägger av den. Stopp inspelning. Ska jag stoppa inspelningen? Ja, jag tänker faktiskt göra det. Precis vad jag tänkte göra. Har du någon skäl till att jag ska stoppa inspelningen? Här händer ingenting. Demon. Nej, som sagt. Det tror jag inte på. Jag ska göra en annan grej här. Det har kommit en sån här liten AI-grej. Men den läser av omgivningen. Nu ska vi se vad som kommer fram här. Jag vet inte. Vad säger ni? Nej, jag tror inte på den heller faktiskt. Telefonen igen och så testar vi med K2-mätaren igen. Det kommer något utslag. Finns det något här? Greve Per Nilsson, finns du här? Eller Brita Sabelskjöld? Här var lugnt. Jag fick några utslag inne i gravkapellet. Men det jag fick fram på Ghosttuben tror jag inte så mycket på faktiskt. Som sagt, vila i frid. Och något att ha? Kommentera en under i så fall. Gillar ni det? Så tummen upp. Och så prenumerera, så blir jag jätteglad, som man brukar säga. Tack ska ni ha för den här gången. Nu går vi vidare till nästa. Hej då!